Hej på er och välkommen till en ny video och gör det på instruktioner. Och idag är det en ny video. Jag ska visa er hur man passande till Halloween kan göra sådana spindlar själv. De är super enkla att göra. Jag gör den med grön fångklädd och svarta pipremsor, och nu ska jag använda rosa pipremsor och svart fångklädd. Utöver det använder jag 2 pusselögon, vackelögon. På den spindeln har jag använt 8 stycken. Man kan såklart variera precis enligt det man vill ha. Och även göra använda olika färgade pipremsor. Då behöver inte ha samma färg allihopa. Först och främst ska jag klippa till spindelben. Jag använder pipremsorna för det. Och de viker jag i mitten en gång. Och klippa av dem här. Då har jag 4 lika långa ben. Spindlar har ju 8 ben. Därför ska jag lägga dem i kors här nu. Så här ska benen sitta sen. Och nu ska jag använda lite svart. Oj! Det är någon som har knådat i lite rosa fångklädd här. Fast det ser ganska häftigt ut faktiskt, tycker jag. En liten blandning. Det här blir alltså kroppen. Den ska bli lite rund. Så tar jag bort en liten bit till huvudet sen. Så, kroppen här. Och huvudet här. Den ska gå där sen. Först av allt ska jag pressa in mina ben här. Nummer 1. Nummer 2 är lite bredvid. Nummer 3. Jag kollar alltid att kroppen är fortfarande rund. Så att jag knårar i form den hela tiden lite grann. Och nummer 4, även de ska sitta lite bredvid de andra. Inte på samma ställe alltså. Så då vänder jag på hela, och här ser man redan spindelkroppen med benen som sticker ut här. Jag gillar färgkombinationen så himla mycket, svart och rosa. Såklart jag ska ge form lite till att göra det lite runt. Sen sätter jag huvudet på här uppe. Och då börjar jag till benen. Så att spindeln kan stå. Ja, för lite, och kanske även några fötter här nära. Så att den kan stå väldigt bra på sina 8 ben. Så. Det är spindeln. Och så att spindeln kan få se någonting, får det några ögon. Nummer 1. Och ett till öga. Som sagt, ni kan såklart även använda fler ögon. Det är till exempel den andra med 8 ögon. Och den här gulliga stora ögon. Det här är som mina 2 spindlar. Riktigt kul, häftiga är de, tycker jag. Jag hoppas att ni gillade videon. Ge mig gärna en tumme upp om det var så. Om ni har andra idéer eller frågor får ni jättegärna ställa dem ner i kommentarerna. Och prenumerera gärna på vår kanal. Och jag hoppas att vi ses nästa gång igen. Hej då!